God förmiddag, det är tidig lunch, klockan är 10:56. Jag har inte ätit nu, jag ska äta mellan 11:30 och 11:45. Jag tar mina 2 timmar helt enkelt, jag kör på dem. Vad är det jag också med jag ska in där? Det får jag ta sen. Tops, rekommenderar inte. Men i alla fall. Jag har ju väldigt lätt för att växa. Nu går jag på som en ångvält. Jag säger ju inte vad det är för dag. Ingenting. Det är... Det måste vara torsdag idag. Torsdag. Den... Ja, det står ju inte där. Jag har fel på den. Och... Nej, den, det är det faktiskt. Här gör... Den 18. Nu ska vi se här. Hur fan fick jag... Hur lyckades jag med det? Så, jag har varit uppe sen, blev hon 9? Ja, det blev hon. Och sen fixade jag lite med frukost och lite så, fixat med naglarna. Faktiskt, jag tänkte, jag har ju handsprit hemma. Så jag tänkte, jag utnyttjar det till mina naglar. Och provar sånt där. Ta bort fettet från naglarna helt enkelt. Och det gjorde jag förra gången. Jag målade med det här guld. Men det bara flagnade. Alltså det var, jag brukar ju fixa med naglarna på söndag. Jag, för att det ish håller till söndag. Och sen. Vad tänker jag? Oh my god. Jag mäller om dem och gör om dem. Alltså så. Och lite så. Och sen. Jag har mörkt. Men. Jag vet inte om jag gjorde fel eller någonting. Så nu tog jag tops istället. Drinkte den med handsprit. Rörde inte vid den. Och. Typ målade. Med handsprit på. Naglen och sen torkar jag av naglen igen med ny tops och sen målar jag med den här stärkningsgrejen och jag har filat dem och lite så med ny fil faktiskt. Jag såg en sak på Insta som gjorde att jag blev lite sugen på att se Askungen faktiskt, men jag är lite så här. Ska jag se, jag har den vanliga, sen har jag Askungen 2 och sen har jag en annan, jag har 3 Askungen. Ska jag se, jag är lite sådär, ska jag se alla? För den första är ju liksom klipp och skuren, den kan man nästan utan till, men jag tänkte se den på engelska faktiskt. Det tänkte jag, det var det min tanke var. Lite så. Mm. Lite sådär. Ja, det var svårt det här. Jag vet inte vad jag fick. Men jag blev ändå lite sugen på att se dem. Men ska vi köra allihopa? Det kan vi faktiskt göra. Jag är lite så misspissig idag. Jag fick 4 timmars djupsömn i natt. Oh my god, jag vaknade inte 4 i natt. Jag gjorde faktiskt inte, jag vaknade 4:15. Men det var så jävla skönt. Äntligen! Men jag var så trött efter träningen igår. Alltså nej. Ja, men jag var så gosig och mjösig. Nej, men det var så skönt. Det var faktiskt det. Och jag har ju haft problem med att komma ner i riktig djupsömn. Faktiskt. Och det... Alltså jag har inte kollat... Jag har uppdaterat klockan. Men jag har inte kollat den förrän senare på eftermiddagen. För jag vill inte liksom må dåligt över situationen en hel dag. Så... Och det är det enda jag tror på när det gäller klockan. By the way. Men i alla fall, jag ska starta här. Jag ska vänta in att jag ska äta lunch. Jag har ingen jäkla aning vad jag ska ha äta till lunch. Vad ska jag ha att äta?
Oj. Nej, jag vet faktiskt inte. Det lutar mot yoghurt och banan. Men jag har inga flingor så jag kan liksom inte. Och det, vad är det så bra till lunch egentligen? Det är mer mellanmål. Nej, jag vet inte. Jag tror att det blir det. För att jag känner liksom att jag orkar inte göra någonting annat. Det var jag lite inne på. Jag har köpt sån skagenröra, en sån liten förpackning och koka upp ägg och göra äggamacka eller knäckemacka med den. Men jag skulle vilja ha det imorgon istället. By the way. Så då kan jag ta pyttipanna idag med ägg. Så det blir ägg 2 dagar i rad, men jag vill inte äta ägg 2 dagar på samma dag. Så liksom. Yes. Men vi hörs väl under dagen. Det händer inte jättemycket, men allt kan ju hända som sagt. Och jag vet ju inte. Vi får se helt enkelt. Kvart i tre och ingen skillnad på mitt hår. Alltså jag är så ledsen. Nu är det skitigt också ju, men jag är inte ledsen så jag gråter. Alltså inte på den nivån. Men jag blir irriterad av att jag vill ändå framhäva mina lockar mer. Nu när man vet hur man kan göra så. Men jag har inga produkter till håret så att det kan framhävas mer. Och om det är så att jag ska köpa de här produkterna, då får jag sluta äta. Det blir så pass dyrt. Och det ser för jävligt ut. Nej men alltså det är inte. Man kan ju köpa billigare produkter också, men det blir ju inte samma. Då kan jag verkligen skita i vilken. Jag är på att börja där, ja. Jag är Askungen. Jag startar faktiskt den första filmen. Men jag ska halvligga ner. Hej. Tänkte jag ska fixa med mina kuddar. Och lite så. Ja, så att jag ligger. Jag vill inte ligga allt för mycket ner. Det är det. Mitt problem är att antingen sitter jag eller så ligger jag. Jag ligger inte helt plant, men det blir väldigt långt ner, långt bak. Jag måste gå på toa. Jag är så jävla irriterad. Jag känner mig nödig hela tiden. Jag har druckit för lite idag, det vet jag. Men jag dricker nog ändå så pass så att jag bara kissar ur det liksom. Men jag ska gå på toa. Ja, det ska jag. Och sen ska jag fixa med kuddarna helt enkelt. 3:30 ska jag fixa med maten. I lunchen blev faktiskt banan och yoghurt. Yoghurten var öppnad. Så det blev. Annars kan jag äta en hel liter. Utan problem till lunch. Alltså liksom. Där är ju. Alltså man blir inte mätt på yoghurt. Inte jag i alla fall. Och inte efter en träning från igår. Så liksom. Och det blir pyttipanna. Det ska bli så skönt att det är nästan färdig mat. Det är bara att steka upp lite lätt. Och steka upp några ägg. Och så är det klart. Och lite ketchup till det. Så bara tryck in i huvudet ungefär. Och det ska bli så skönt. Så jag ska börja med maten halv. Oj. Vilken ljusskillnad. 3:30. Så jag äter tidigt. Och det är inte så jättemycket disk så det är rätt skönt. Faktiskt. Så jag ska lägga mig ner en liten stund här nu. Och vänta in tiden. Och hoppas på att jag kan slumra lite. I alla fall vila. På något jävla vänster. Men jag kan inte vila och titta på någonting. För då vilar inte jag. I alla fall, jag måste avsluta för jag är inte helt hundra. Jag är lite så smått irriterad. Jag är jätteledsen över det här. Jag måste tvätta mitt hår oftare för att framhäva mina lockar på ett helt annat sätt. Och man ska inte tvätta håret för ofta. Så att Men i alla fall. Nu lägger vi håret åt sidan. Det får vara som det var. Eller vad som det var. Är som det är liksom. Och ja. Ta det chill med det. Så ses vi imorgon med en ny uppdatering.